Om man får en skärm nu automatiskt om man sitter som passagerare. Det borde. Ja, man får alltid det. Land. För annars är vi körda. Här finns det inga flygplan. Vänster. Vänster, vänster, vänster. Fuck you. Men... Jag hann inte hoppa... Min gubbe hoppar inte ur! Ja, men du kan inte hoppa ut först, herregud. Vi drog ju på grund av dig. Det finns visst ett plan. Det kan ju bli luften, står det. Fan också! Jag var skit på stol. Shotgun når inte styrt. Simma ut där! Nej, men jag... Nej, det lämnar inte mig! Det är inte dom, det är några decoys. Det är decoys. Ja, men du får fan döda, Victor, kör! Man får inte göra jävlar med. Det är för jävla fart. Men åh, jag bara shotgun. Åh, nej, men fan! Krickad. Det ska vara segt. Nej. Tar det 100 år att träna flying också, eller? Upp! Upp! Nej! Upp! Upp! Men upp då för fan! Vad är det? Vad fan? Vad är det för fel på det här planet? Kolla fel ut! Här är shoot. Finns det inga plan? Det finns ju en plan här va? Jo här, vi landar här men det är lugnt. Nice. I want to try my luck in the flying skit. Nej vad fan! Det var helt långt bort. Okej, vi kan åka till det flygplan och sen landar vi på ön. Det går inte att landa, det är för liten ö. Jo, det går att landa. Fuck this. Nu kan vi leka med tåget så länge, sen kommer vi. Vi kommer sen om typ 5 minuter. Vi kommer vara där. Kom igen Marcus, fight to the death. Slå mig. Kom igen. Vad fel det är, jag springer ifrån. Gå tillbaka grisjävel. Vad är du? Nuff i buskarna. Simma grisen. Fuck you pig. Ja, nej! Du är en jävla cheap shots hela tiden. Fuck you pig. Ah, gå tillbaka. Vågorna. Gå tillbaka din jävel. Nej! Nej. Okej, vi åker till planen. Jag kommer och hämta er. Man kan slåss i vatten. Jag köpte ju ammo men jag fick ingen jävla ammo. Jag bara en ansvarig shot. Pounded weak och let's be destroyed. Vi smyger in istället. Lisen förstörde min bil. Oh fuck, lantisen. Yeah. Take them out om ni kan bestämma. Take them down! Fuck you, lantis. Åh, nej. Vad fan är, vad fan var det där? Åh, jävlar. Var det en taxlarna på de här? De är ju fucking... Jag vågar nog inte åka närmare så här. Vi mosar bara över dem. Ni kan smyga sig in. Ja! Nej. Kommer jag här liksom. Smyger nu. Oh. Helvete, inte vad gör du? Ja! Vad fan, min gubbe retard, vad gör han? Ja! Nej. Min gubbe fastnar också. Hehehehe